Okej. Vi har sprutat alla dessa parfymerna från affären. Och här är pappret. Och nu ska vi se vilket som luktar bäst. Ja. Okej. Vilket luktar äckligt. Det var okej. Alltså min doften luktar på samma parfym. Vänta. Fy fan, jag tror jag tar. Jag vet inte hur många parfymer. 12 parfymer har vi sprutat här inne. Denna här luktar goda tyckte jag. Denna. Nej, jag sprutade den på mig. 8. Det var denna som var god. Ja, men jag sprutade den sist på mig. Fy fan, vad äckligt. Alltså de 3. Oh my god, det sticker i näsan. Det är så. Jag har valt ut mina. Ettan luktar inte. Nej, skit i det. Sprutar en gång till. Helt okej. Fin etta. Vad är tvåan? Sprutar en gång till. Okej. Nej. Vilken var trean? Jag bara får ont i magen. Ja. Jag har valt trots mina. Okej. Vilka? Väljer du? Trean och åttan. Ja. Vilket vill du? Jag tror det var vänta 2, 4. 5 och 8. Tror jag det var. Vänta, jag kommer inte vänta. Alltså 8 har jag på mig så den luktar lite äckligt nu. Jag flyttar. Den luktar faktiskt gott. Ja. Gosh och god. Ja. Är vi klara? Vad du pösar mig? Vi ska bara parkera den här. Vi hade tillbaka din mamma sen var till någon tycker jag. Ja, mamma! Vi kan inte filma när det är pinsamt. Jag tycker 8 luktar, den luktar gott. 8 och 5 tyckte jag, tror jag. Vilken var nu 5 då? 5 var den. Ruggobus eller vad fan den heter. Jag bara skojar, vilken var det? Hugo. Aj! Och sen 8. Kate Moss. 12 också. Vilken var 12? Denna. Nej, den luktar... Mamma luktar på 11. Luktar den gott? Ja, så här gör den. Ja, vad det Jag har är. aldrig sålt det. Vilken var denna? Det är bara när vi testar dem som de luktar gott. Denna här tyckte jag luktade gott. Det är 8. Ja, den har jag på mig. 8 har jag Det på finns mig. ingen 13. Så var det. Ja, men om vi har... Det fanns inget 13 fast på 12. Mamma, den här luktar skog. Ja, men det är inte bra. Jag ska se om den är bra och hon vill köpa. Den är inte helt bedömd. Det är inte som att säga. Det syns inte. Raghud. Fy. Blir han inte lite så i näsan? Jag känner inte av något. Inte heller. Vi går ut och känner inte Fy ut fan, in nu igen. luktar jag. Inte jag.